Matte 2b tänker jag innan jag går till den riktiga genomgångarna så tänkte jag att vi skulle ägna åt oss lite om centralt innehåll. Det här kapitlet handlar om algebra och icke-linjära modeller. Det betyder att ni kommer inte se sådana raka linjer nu mer. Ni kommer se sådana kurviga linjer, eller krokiga kan jag tänka. Okej, de som ni måste kunna i det här kapitlet handlar om kvadrerings- och konjugatregeln. Potenslagarna ni måste ha kunnat redan i matte 2, matte 1b. Men jag ska sätta in några, vad heter det? Några repetitionsgenomgångar om potenslagarna. Men kvadrerings- och konjugatregeln. Regeln måste ni kunna. Och det andra ni måste kunna är metoder för att lösa andra grads- och exponentiella ekvationer. De delar ut i boken andra grads ekvationer först och sen exponentiella ekvationer. Andra grads ekvationer, en del av den i alla fall, handlar om den här komplexa tal i samband med lösning av andra grads ekvationer. Egenskaper hos andragradsfunktioner. Så det är mycket om andragradsekvationer eller funktioner. Metoder för beräkningar med potenser och rationella exponenter. Sen ni kommer att få en väldigt nytt begrepp. Handlar om logaritmen. Konstruktion av grafer till funktioner samt bestämning av funktionsvärde. Och nollställe. Så det handlar hela tiden, allt det här kapitlet handlar om icke-linjära modeller. Och det är under området algebra. Okej, den som vi skulle gå igenom på riktigt idag handlar om polynom. Som ni ser här, jag har kopierat helt enkelt vad som finns i er bok. Polynom, ett polynom är en summa eller differens av termer där variablernas exponenter är positiva heltal. Så ser ni den här? Som jag har här, 5x upphöjt till 2 minus 2x plus 10. Ni ser att om jag kan kanske bena ut den. Får en penna. 5x upphöjt till 2 minus, det ska vara minus. Minus 2x plus 10. Jag kan egentligen skriva den här med exponent 1 och den här med exponent 0. Ni kommer att få se sen. Men den som jag vill att ni ska tänka nu är att alla dessa exponenter är positiv och 0. Heltal ingår positiva heltal ingår 0. Och då ska man tänka så här. Om jag skriver någonting som helt annorlunda, ni får se sen. Okej, som ni ser nu, jag har 2x upphöjt till 2 minus 3x upphöjt till negativ 1 plus 5x upphöjt till 0,5. Ser ni att jag har exponent som är negativ. Jag har exponent som är en decimal eller bråktal. Därför man kan skriva den som en halv. Om ni hittar dessa, då är den här, hela den här är inte polynom. Det är inte polynom. Okej? Polynom kan man dela upp i olika. Det heter monom. Det är bara en term. Så om jag har skrivit 5x. Det är en term, det är en monom. Om jag har skrivit två termer, 5x upphöjt till 2 minus 3x till exempel. Det är två termer. Det finns en speciell term för den i matematik som heter binom. Mer än två så heter den polynom helt enkelt. Heter en polynom mer än två.
Eller i allmänt begrepp då, så heter allt det här polynom. Men för att bara förtydliga att man kan också, kanske på provet så ser ni att vilken av dem är monom, binom och så. Kom ihåg bara att om jag har den här, det här är fortfarande en monom, alltså en term fortfarande. När kan vi räknas att det är två termer? Om ni ser subtraktion och addition. Den här är tre termer. Den här är tre termer. Jag har subtraktion där och addition. Här är två termer. Jag har subtraktion där. Så om det är multiplikation emellan, det är bara en term. Hela termen är bara en term. Okej, så jag går igenom gradtal heter den. Det är så här, den högsta exponenten är ett polynom, anger polynomets gradtal. Så till exempel den här, det högsta är 2. Alltså du har 0, 1 och 2, men det högsta är 2. I den här, det högsta är 1. Så gradtal på den här hela, är 2. Gradtal på den här är 1. Gradtal på den här är 2. Därför det högsta. Så det här är också 2. Men jag går inte igenom på den. Inte just nu i alla fall. Därför att ni kommer inte jobba med den än så länge. I 3b kommer ni jobba med den. Så just nu tar jag bort den. Det är viktigt bara att veta att det är en term. Men om jag skriver en. Så här då. Vi skriver här någonstans, till exempel a upphöjt till 5 plus 5b upphöjt till 1. Och ser ni att det finns 5 och 1 där, så gradtal på dem är den som är högsta hela tiden. Och det är 5.